Här är vi, i Riga. Ute och promenerar. Vädret är bra, men annars är det bra. Vi var ute, vi festade på båten igår. Gick och la mig typ 7:15 på morgonen. Nej, jo, 7:15. Gick upp typ 9:15. Asbra. Pigg som en mört är nu. Så, ja, nu har vi ätit. Och druckit öl, jättestora. Så nu ska vi gå tillbaka till båten. Ska vi se ifall mina kompisar har något de vill säga. Vill Cissi säga något? Nej, jag har inte så mycket att säga. Hoppan? Nej, inte jag heller. Pigg och glad? Ja, halvt i alla fall. Ja, vad bra. Ja. Har Linnea något att säga? Nej, inga kommentarer. Inga kommentarer. Tror du att du kommer ha några kommentarer imorgon då? Ralf, wave to the camera. Jo. Har Ralf något att säga? Har Ralf något att säga? Peace out. Okej, okay, det var allt. Jo, vi befinner oss nu i Tallinn här. Nej, Riga. Ja, Riga. Same shit different name. Typ. Ja. Vi befinner oss alltså här i Riga i Estland. Nej, i Lettland. Han har inte ett rätt idag. Han drack nog lite mycket igår, tror jag. Ja, precis. Vi befinner oss här då i Riga i Lettland, i Sovjetunionen. Ja, alla har... Jättefin grön. Hade du mer att säga? Nej. Inga kommentarer. Och nu garvar de som fan här. Jag vet inte riktigt vad de garvar till. Look at my horse. My horse is amazing. Så är det. Nu säger vi over and out för nu. Så hörs vi senare. Bye bye.